Vi hade ju en tvåtakts DKV också, såg jag på listan, va? Mm. Exakt. Också lite trimmad. Ja. Ja. Också en överraskande trevlig att köra. Snygg bilmodell tycker jag. Det är liksom sådär tidstypisk på något sätt. Varför heter den 3 lika med 6 då? Det vet Jens hos oss. Jag tror att det är så att det var någon gammal reklamslogan att den är trecylindrig så att den går lika bra som en sexcylindrig. Jag är inte säker på det. Nej. Det kan vara egenkonstruerat också. Det är väldigt, väldigt välhållet bil, du kan säga. Med en lite extra fix. Var lite som... Pimpat den. Ja, han är satt på en thermostat. Ja, det läste jag. Som han kan... Som kötttermometer för att mäta... Jaha, avgastemperaturen, ja. Ja, det kan lyfta, du kan lyfta valv i avgas. Så det kan bli lite bättre. Ja, du kan öppna det är inga ventiler. Han kan öppna en särskild lucka i avgassystemet så han får bättre genomblås. Ja, exakt. För ut så hade han väl en kötttermometer för att mäta motortemperaturen. Ja, du ser den i fram där. Mm. Ja. Det är ju väldigt han också mäter med hur varmt det blir också. Ja. Det är ju väldigt viktigt på de där. Inne- och uttemperatur. Ja. Men den han har haft den för många år så han har fixat allt så det blir bättre. Utbyte motor och en tvåtax. Ja. Verkligen. Nej, tvåtaktsmotor passar ju bra på de här mindre bilarna, Trabant och Saab och DKV, för att de var inte så stora och tunga och varvade bra och med oljan i då så tålde de mer. Lite mer hästkraft när du vet en motor också. Mm. Men det är ju i stort sett en likadan motor fast den är lite, lite starkare. Ja. Den är samma trecylindriga tvåtaktsmotor. Mm.